Känner vi har ju utlovat på lite gäster, och det är inte mina gäster som helst, utan det är alltså människor som har spelat med grus i dagen. Och den första är Tore Persson. Spelade med gruset från 1971 till 1981. Han kommer inkrivande här. Ja, har vi Tore Persson någonstans? Han är här. Tore Persson var faktiskt den mannen då som introducerade oss för Charles Lindberg. Alltså jag kan berätta så här. Från början så var alltså gruset en skånsk företeelse. Och de flesta kom ju från Stockholm, alltså både Kotte och Jesper och alla var mer eller mindre utflyttade stockholmare, göteborgare och allt från andra håll och kanter. Och då behövdes ett lite skånskt alibi för att det skulle vara. Och då försökte jag sprida det här skånska idiomet. Men eftersom skånskan är en avläggare utav danskan och danskan är så jävla obegriplig så inte ens danskarna själva förstår vad de själva säger, så fick vi börja lite grann löst. Och då börjar vi med en gammal slagdänga från Edvard Perssons dagar, och det är Kalle på Spången. Och ni får gärna vara med och sjunga, för det är en lämplig låt för allsång och för att låta de skånska diftongerna klinga ut genom rummet och universum. Vilken kalle! Jo, kalle! Vilken kalle!
Som ni märkte så typ kunde över vår skånska här på bruken. Och det var ni som var mina avsikter hela. Jag försökte lära dem att bli skåningar. Och när vi hade klarat det så kom vi in till den högre skolan. Och då försökte jag lansera en låt som beskriver ett historiskt fenomen. Alltså när Charles Lindbergh flög över Atlanten 1927 från USA till Le Bourget i Paris. Så tänkte ju då skåningarna att han är ju bördig från Svanstorp med Skåne då, så att han måste komma upp över det gamla landet och vifta lite med vingarna. Så de gick man och huset och placerade sig längs vägarna. Och där stod det från Smilstorp, ja förlåt. Whatever. Och sen så stod de där, men han kom ju aldrig dit utan han landade i Paris och sen åkte han tillbaka. Och de blev stående där i sina träbollar tills det måste växa mossa över dem och sånt. Och så blev de här pilarna som man än idag kan se längs de skånska vägarna. Det är alltså gamla utdöda, mumifierade skåningar som står där och där mossan växer direkt på fettväven i dem. Den här låten handlar då, alltså det var ju den låten som i Blå tummen med Lasse och Månsson presenterades, att programmet där ni varje vecka kan förvänta er att höra Edvard Persson sjunga Stormy Weather på skånska. Alla tänkte de fejkade, men i sista programmet så kom den här låten och Kurt och jag hittade den en gång i tiden och så såg vi, det här är en bra låt, den kör vi. Är vi stöd? Dagen lång och grunnar på om man kommer. Den flygande vilgås som är släkt med alla Lindbergs med hem. Det är något tryggt över våran Charles bygga om man kommer. Så hälsas han med himmelens blommor. Man har ju alltid hört han till. Det är så snyggt. Landar som man spärger i den byn. Man har ju dock i smyg. Där upp i norra Sverige. Man smäller i en dröjg. Men vi är ut av varje. Men Charles säger bevis. Att trots folk hos dem varje i skåningen blyg och blyg. Jo, hallå, jo, hallå, där nu spinner gaugan stå tills han kommer. Det blir väl alltid någon i sommar. Ja, barns berömmelse är tomt så tomt. Jag får min del, jag tar det blyg. Det är glada utveckling. Vi får lite varenda dag vi kommer och så en kamer. Så vi får se lite på kamer.
formell. Men säg förstå hans skolk. Gör vad han är på. Och just en sån ska väl driva så fädernas skolk. Aj på dig, om du tror oss eller ej. Men när du kommer, ja då hälsas du med himmelens blommor. Man har ju alltid hört allting. Landar som hans fäder vill. Tack så mycket. Vi tackar Tor Persson. Vi är tillbaka. Är det så att någon får hjärtinfarkt ikväll så är han läkare. Han är jävla på att plocka ut hjärtan.